Ska du ha någon korv, pappa? Ska du ha någon korv? Då ska jag ta upp coronagaffel. Vad heter den, sa du? Coronagaffel. Coronagaffel. Ja, det var det sjukaste jag har sett någon gång. Ja, har du fått med coronagaffeln här nu då? Bra. Ja, vilken suverän gaffel. Ja, vilken grym gaffel. Coronagaffel. Du, den här måste vi ju sälja. Här kommer vi tjäna mycket pengar på. Coronagaffel. Helt suverän. Jag behöver inte närma mig pappa alls. Gud vad fruk. Coronagaffel. Coronagaffel. Vad sjukt det har blivit i världen. Jag blir så galen.